dystopiska smajtiversumet är nog den dåliga framtiden vi försökte undvika. Ooh, smajtiversumet. Jag gillar att vi kallar det det, men jag hatar allting som det står för. Vi kommer i alla fall smälta in. Åh, oh, Sid. Vi klädde exakt lika. Så sött. Jag tror att vi tvingas att klä oss så här. Sött ändå. Okej, nu hittar vi Barry och Naldo. De kanske kan säga vad som händer här. Nej, men hjälp! Det är Drake. Tror du vi fortfarande är tillsammans? Jag hoppas vi inte fick ett dåligt avslut, för jag tror verkligen jag har det i mig att vara ett galet ex. Där är mitt favoritansikte. Glad tvåårsdag. Tillsammans sen! Chubby! Åh, ja, en sekund, Drake. Men du, jag stannar här och pratar med honom, så kanske han kan berätta vad som händer. Ah, den klassiska Chubby och Sid. Du går och pratar med killen du gillar och jag letar efter våra vänner i en dystopisk skola. Ingen fara, Sid. Jag ska vara fokuserad. Jag tänker inte sluta pressa Drake förrän han har berättat allting han vet. Jag är bra på det. Du luktar gott och det är allt jag kan tänka på. Morris, jag tänker dumpa mig. Dagen har varit en riktig berg- och dalbana. Jag gick från höjden av ha till djupen av ha. Tjena, grabbar. Morris, men vad gör du här? Jag menar, vad kul att du kom tillbaka. Snälla, gå inte. Ja, men jag ville bara berätta att feromonerna vi gjorde ihop var så bra att min familj Grizzly fiskade slut på lax i hela floden. Farbror Jarvis fick en lax, faster Sandy fick en lax, kusin Gina fick en lax, min styrbrorsa Patrick fick en lax. Vad bra! Allihopa fick en lax då. Och inte min kusin Clifford, han fick en hamburgare, han gillar inte fisk. Men jag är glad att du gjorde dig lycklig. Jag vill bara göra dig lycklig. Du är lycklig, eller hur? Om det inte är något du är olycklig över. Var det något jag sa? Jag kan göra saker bättre, jag lovar, jag ändrar mig. Barry, jag vet inte vad det är med dig, men jag kan se att du verkar gå igenom någonting just nu, så det kanske vore bäst om jag bara gav dig utrymme. Jag lovar dig, Shelby, jag har någonting så bra planerat för vår andra årsdag. Men det kommer vara svårt att slå det du gjorde på vår första årsdag. Jag menar, hur kan man överträffa det du... Tog med dig på en luftballongstur över Mount St. Janet. Mount St. Janet. Kolla där! Så sött att vi har samma minnen av sånt som definitivt har hänt. Så varför har Janet ett berg uppkallat efter sig? Ja, hon kan göra vad hon vill ända sedan hon utnämnde sig till suverän ledare över Förenta Staterna. Hur gick det till då? Du vet ju allt det här. Gumman, låtsas du att du är dum så jag kan känna mig smart. Ja, grattis på årsdagen! Du är så Janet just nu att du inte ens vet det. Och typ, berätta lite om Janets resa till makten. Jag vet typ ingenting. Åh, vad? Det är bästa presenten någonsin. Okej, okay. Så du vet att Janet är uppfinnare? Ja, trådlös teknologi. Och elbilar, smartphones, ja, faktiskt alla stora uppfinningar de senaste 25 åren. Men hon uppfann ju inte allt det där. Jag menar, typ hur uppfann hon allt det där? När det kommer ett pip... Kommer klockan vara 11? Janets standardtid. Pip! Oj! Men varför gjorde han så där? Shelby, kom igen. Man trotsar ju inte Janets regler. Barry! Naldo! Är ni här inne? Välkommen till Janet Smythes museum. Den här utställningen består av föremål som tillägnats min storhet. Ett museum? Om Janet Smythe? Inne på en skola? Sätt på mig en klänning och det här är min värsta mardröm. Vi älskar alla att leva i den här utopin av en enkel anledning. För att ni följer mina regler. Och Janet Smythes kadetterna hjälper er att följa dem. Modiga unga hjältar som er skolas kadettledare Drake Gardner. För bort honom, grabbar. Separatister tas om hand humant och ansvarsfullt genom att försättas i en kall kryosömn för evigt. Så kom igen, rapportera era vänner, för det gör jag. Drake är ond ju. Jag måste varna Shelby. Barry. Naldo. Se bästa vänner när som helst på Disney Channel.